Vad är det här? Ett hemligt gömställe där vi bävrar brukar hålla till när det är fara och färde. Vi är säkerhet här tills ovädret är över. Var inte rädda. Herr Bäver smyger så försiktigt bland buskarna att ingen märker honom. Han ska se vart häxans släde är på väg. Det är ingen fara. Kom ut, mor Bäver. Ingen fara. Det är inte hon. Kom, kom och titta. Vilket bakslag för vita häxan. Det verkar som om hennes välde redan vacklar. Vad är det ni menar, herr Bäver? Det är ju hon som gör att det alltid är vinter, men aldrig jul. Det sa jag väl. Kom så ska ni få se. Underbart, härligt, juligt, i vår, äntligen! Jultomten har varit här! Och häxans makt är bruten! Hurra! Hurra! Aslan är redan i antågande. Ja. Titta bara! Snart är det vår! Herr Rev, detta är ett stort ögonblick. Det är första gången på många, många år som vi kan se fram emot en god jul. Hurra! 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 Det är så. Stå inte där och prata. Vi måste fortsätta. Ja, vi måste gå. Hej då! Hej då! Lycka till! Minsan! Vad är det jag skådar? Vad är detta? Stopp! Vad hemskt! Det är hon! De stackars djuren! Vi måste skynda oss! Nu har vi bråttom, barn! Skynda er, skynda er! Vad ska detta betyda? Nå, bekänn! Eller vill ni att min dvärg ska dra sanningen ur er med piskan? Vad betyder detta frosseri, slöseri, detta överflöd? Var har ni fått allt det där? Ers majestät, vi har fått det. Tillåt mig att utbringa en skål på ers majestäts hälsa. Vem gav er det? Det var tomten. Jultomten. Va? Det är inte sant. Han kan inte ha varit här. Hur vågar du? Erkänn att du ljuger! Och jag förlåter dig. Det är sant! Jultomten var visst här. Fråga bävrarna, de vet. Och nej! Låt bli! Var är det här? De kan inte vara långt borta. Lär dig av det här. Sätt fart! Trappa på era skvällen! Vi har dem snart. De där vargarna har svikit mig! Fortare! Efter dem! Ja! Trappa på! Fortare! Fortare! Nu! Ja! Sätt fart! Framåt! Vi måste skynda oss. Det är tö, så nu får de problem med släden. Där är de! Sätt fart! Där ser de ju! Det är lite jord! Sätt fart på släden! Fortare! Fortare! Era jordskrällen! Idiot! Sitt och glo! Hjälp till! Jäklar! Jag får inte upp det här!
Vi kom undan. De har nog stannat. Det går inte, ens majestät. Släden sitter fast. Då får vi gå. Vi kan aldrig hinna fatta dem. De har för långt försprång. Är du min rådgivare eller slav? Gör nu som jag säger. Bind det där krypets händer bakom ryggen. Där. Fös honom framför oss. Vi måste hinna upp dem. Annars ska det stå dig dyrt. Det gör vi. Vi får dem. Vi tar dem. Fortare. Fortare. Bra på dig. Ha. Gå på. Framåt. Fortare, fortare, knölar! Hörru! Fortsätt! No! Ja! Fortare! Sätt fart! Blidväder, min sand! Det här är ju vår! Vad gör vi nu då? Er vinter är slut, ser ni väl? Det här är Aslans fel! Den av er som vågar nämna hans namn igen tar jag ögonblickligen livet av! En sak är säker. Häxan kan inte använda sin släde nu när snön har smält. Så vi kan ta det lite lugnare. Vi är snart framme. Titta! Stenbordet! Stig fram. Nej, ni först. Nej, söner av Adam före djuren. Susan, ska inte du gå fram till honom? Damerna först. Nej, det är du som är äldst. Aslan, vi är här. Välkommen Peter, son av Adam. Välkomna Susan och Lucy, döttrar av Eva. Välkomna herr och fru bäver. Men var är den fjärde? Han har förrått oss och gått över till vita häxan. Det var nog mitt fel. Jag skällde ut honom. Det var nog därför han gjorde det. Snälla Aslan, finns det inget sätt att rädda Edmund? Allt kommer att göras. Fast det kan bli svårare än ni tror. Men nu först, barn, ska ni få någonting av mig. Kom till tältet. Ni kan ta av er pälsarna. Nu är vintern slut i Narnia. Son av Adam och döttrar av Eva. Med dessa vapen ska ni försvara er. Det är snart dags att göra bruk av dem. Peter, son av Adam. Svärdet och skölden är åt dig. Svärdet är förtrollat och skyddar dig väl. Susan, dotter av Eva. Bågen och pilarna åt dig. Använd den bara i nödfall. Det är inte meningen att du ska delta i striden. Och när helst du sätter hornet för munnen och blåser, så kommer det hjälp. Lucy, Evas dotter, den här flaskan innehåller ett elixir på saften av eldsblommor som har vuxit på solens berg. Om du eller någon av dina vänner såras, då gör ett par droppar dig friska igen. Dolken ska du försvara dig med en nödfall. Inte heller du ska delta i striden. Kom Peter, ska jag visa dig en skymt i fjärran av slottet där du ska bli kung. Där, människobarn, ser du Paravels slott med de fyra tronerna. På en av dem kommer du att sitta som kung. Jag visar dig det eftersom du är den äldste av er.
Och en gång ska du regera över de andra. Hör, det är din systers hon. Stopp! Må prinsen vinna sina sporrar! Fort! Fort! Kentaurer! Örnar! Jag ser ännu varg i snåren. Sätt efter honom genast! Räck mig svärdet. Fall på knä, son av Adam. Stå upp, Sir Peter Fenrisbane. Det är ingen idé. De har säkert hunnit fram till stenbordet nu. Vargen kanske vet någonting. Inga goda nyheter i så fall. 4 troner har Paravels slott, men om bara 3 av dem bestigs, då går inte spådomen i uppfyllelse. Vad spelar det för roll nu när han är här? Han ger sig snart av igen. Och då kan vi överfalla de 3 i Paravels slott. Ja, då är det bäst att behålla den här killen. Ja, som gissla. Din idiot! Så han ska bli räddad! Då kan vi lika gärna göra processen kort nu! Jag har sett dem. Allihop är vid stenbordet med honom. De har dödat min chef, Fenris Ulf. Jag låg gömd i ett snår och såg alltihop. En av Adams söner dödade honom. Gå genast! Befall allt vårt folk att komma hit till mig så fort de någonsin kan. Säg åt troll och spöken, jättar, minotaurer, varulvar, häxor, gastar och flugsvamparnas folk. Vi ska slåss! Än har jag mitt trollspö kvar. Jag ska förvandla dem till sten så fort de anfaller. Gå då! Jag har lite mer att uträtta här. Nå! Vi har inget bord. Få se. Vi får nog ställa honom mot en trädstam. Förbered offret! Fria honom! Ta dem! Kniven! Ingen fara! Jag är inte rädd längre. Vem har häxan? Vem har häxan? Du hade henne. Nej, jag har inte sett henne sedan jag tog hennes kniv. Jag jagade dvärgen. Har du lyckats fly? Man kan inte göra allt på en gång. Nej, hon kom undan. Var är hon? Kom, vi måste med till Aslan. Där, till stenbordet. Vakna, vakna! Er bror har blivit räddad. Han är här i lägret och Aslan talar med honom. Här är er bror. Men ni ska inte gräla på honom för det som varit. Förlåt, Peter. Det gjorde inget. Förlåt, flickor. Det gjorde inget, Edmund. Skönt att du är tillbaka. Sire. En budbärare från fienden är här och ber om audiens. Låt honom komma. Vad är ditt budskap, jordens son?
Drottning av Narnia, öarnas kejsarinna, begär fri lejd för att få tala med dig om en sak som du kan ha lika stor fördel av som hon. Drottning av Narnia, det var det fräckaste. Tyst, bäver! Snart ska alla namn återbördas till sina rätta ägare. Säg din matmor att jag ger henne fri lejd på villkor att hon ska lämna kvar sitt trollspö. Det ska ske! Det går bra, drottning, om ni lämnar kvar trollspöt. Han är en förrädare, Aslan. Han har inte gjort dig något ont. Har du då glömt bort trolldomen? Nå, anta att jag har glömt bort den. Berätta för oss om trolldomen. Berätta? Berätta för dig vad det står på stenbordet. Berätta för dig vad det står ristat med en alndjupa bokstäver på världsträdets stam. Vad det står ingraverat på spiran som tillhör kejsaren bortom haven. Du om någon känner den trolldom kejsaren nedkallade över Narnia i tidernas gryning. Du om någon måste väl veta att alla förrädare tillhör mig. Och att för varje förräderi har jag rätt att döda. Så det är därför du har fått för dig att du är drottning. Därför att du är kejsarens bödel. Tyst, bäver! Det där människokrypet är mitt. Hans liv tillhör mig. Hans blod är min egendom. Kom och ta det då. Dåre, tror du att din herre kan beröva mig min rätt med våld? Han känner trolldomen bättre än så. Han vet att om inte jag får mitt rättmätiga byte kommer hela Narnia att rämna och förintas av eld och vatten. Ja, det är sant. Det vet jag också. Åh, Aslan, finns det ingenting som hjälper mot trolldomen? Kan du inte försöka upphäva den på något sätt? Upphäva kejsarens trolldom? Vänta här, ni alla. Jag ska tala ensam med häxan. Saken är uppklarad nu. Häxan avstår från sin rätt till er brors liv. Hur ska jag veta att du kommer att hålla ditt ord? Vi måste genast bryta upp lägret. Ängen behövs för andra ändamål. Bryt upp! I kväll ska vi slå läger vid Berona. Du måste bekämpa häxan på två sätt. Ska jag? Om du har lycka med dig i skogen, retirerar hon till sitt slott. Jag? Du kanske lyckas skära av hennes reträtt så att hon inte kommer fram. Men Aslan, du ska väl vara där också? Jag kan inte ge ett sådant löfte. Ska vi slå läger. Hon anfaller inte i natt.
sova? Nej, jag har en sån känsla av att det är något på tok. Ja, det är sant. Det känns så. Det är något med Aslan. Det känns precis som om något otäckt skulle hända honom. Ja, dagen har någonting känns fel. Lucy, sa han inte till Petra att han inte skulle delta i striden? Var är han nu? Är han här? Det tror jag inte, Lucy. Kom, vi går och letar efter honom. Han kanske är ute. Ja, kom så går vi. Där! Vi följer efter och ser vart han ska. Men flickor, flickor, varför följer ni mig? Vi kunde inte sova. Får vi följa med dig dit du ska, Aslan? Nåväl, jag vill gärna ha sällskap ikväll. Följ med då, men ni måste stanna när jag säger till. Och låta mig fortsätta min väg ensam. Åh, tack snälla Aslan. Vi lovar. Snälla Aslan, vad är det? Kan du inte berätta? Är du sjuk, Aslan? Nej, bara ledsen och ensam. Lägg era händer på min man så jag känner att ni är här. Och så går vi så här. Mina barn, här måste vi stanna. Men vad som än händer, får ni inte visa er för någon. Den dåren! Den dåren har kommit! Bind honom! Aslan! Ryt åt dem! Kämpa, Aslan! Bind honom, sa jag! Först! Först ska han bli rakad! Monsieur Mons. Titta vilken stor kamp. Och den har vi varit rädda för. Missy, missy, stackan! Har du kommit några möss idag, kisse? Vill du ha lite mjölk, kisse, missy? Du kan dem. Det är hemskt. Aslan. Bind nosen! Vad fek. Är de fortfarande rädda för honom? Även nu? Nå, vem har vunnit? Vem har vunnit? Tror du då det? Att du har lyckats rädda det där människokrypet. Nu ska jag döda dig i hans ställe. För så löd vår pakt. Och så går trolldomen i uppfyllelse. Men när du är död,
Vad kan då hindra mig från att döda honom också? Och då är Narnia mitt! För alltid! För alltid! För alltid! För alltid! Du har mist ditt eget liv. Men du har inte räddat människan i den vetskapen. Förtvivla och dö! Är död! Den dåren, han är död! Och nu, följ mig! Alla! Vi ska vinna kriget! Följ mig och krossa de där människokrypen! Följ mig! Ska vi förgöra dem? Sprid ut vårt folk längs hela berget. Sätt ut vakter, befäst åsen. Ni andra vilar. Imorgon gryr en underbar dag! Se den här hemska nosfingna. Kan vi inte ta bort den nu? Kan vi inte ta bort den här repen också? Kan de inte låta honom vara? De gnager av repen. De är snälla små mus. De stackarna. De förstår inte att han är död. De tror det hjälper att ta bort repen. Inte göra något mer nu. Åh, vad jag fryser. Det gör jag med. Kom, så rör vi på oss. Det är du! Åh, Aslan!
Aslan. Dödade ju dig. Ja, häxan känner till trolldomen. Men det finns en annan trolldom som hon inte känner till. Hennes kunskaper sträcker sig bara till tidernas gryning. Men om hon kunde se lite längre tillbaka, in i tystnaden och mörkret före tidernas gryning, då skulle hon bli varse en annan trolldom. Hon skulle få veta att när någon självmant offrar sitt liv i en förrädare ställe, då rämnar bordet och döden själv tvingas ge vika. Och nu till verket. Flickor, ni ska rida på mig. Vi måste hämta förstärkningar. Det går inte bra i slaget vid Berona. De är för många. Leta överallt. Från vind till källare, i alla vinklar och vrår. Aslan, Aslan, jag hittade ett tannet. Skynda dig. Åh, herr tannet. Susan, det här är herr tannet. Lucy. Vi måste sätta stopp för häxan. Hon,
stjäla varenda en av oss! Vi måste förstöra hennes trollspe! Vi har mer att uträtta idag. Just nu utkämpar vårt folk en fruktansvärd strid i underläge mot häxans armé. Vi ska delta i striden. Håll ut! Jag kommer! Kliv ner, flickor! Det är Aslan! Omöjligt! Aslan är ju död, dåre! Det går precis lagom, Aslan. Allting var Edmunds förtjänst. Då han slog sönder trollspöet förstod vi att det skulle gå bra. Men stackars Edmund är svårt skadad. Vi måste se till honom. Fort, Lucy! Flaskan jag gav dig! Det finns fler sårade. Ja, jag vet. Jag ska se till dem. Räck mig ditt svärd. Och fall på knä, Edmund. Kung eller drottningen Narnia. Alltid kung eller drottning. Regera klok, söner av Adam. Regera klok, döttrar av Eva. Aslan. Ja, var är han då? Ja visst, han var här. Nu är han borta. Han kommer och han går. Ibland är han här och ibland är han borta. Han har många fler länder att ta hand om. Var inte oroliga, han kommer ofta igen. Fast tjata inte på honom.
Och så gick åren. Kung Peter, kung Edmund och drottning Susan och drottning Lucy regerade i frid och fröjd. Och om de någon gång mindes att de hade levat i en annan värld, ja, så var det bara som om man minns en dröm. Majestät, jag har stora nyheter. Den vita hjorten har återigen syns till i skogen. Den vita hjorten? Den vita hjorten är förtrollad och uppfyller era önskningar om ni lyckas fånga den. Jag har tappat honom. Dejan! Han kommer undan! Dejan! Var? Där framme var han nyss. Vi är tillbaka! Professorn, vi är tillbaka! Professorn, vi har varit i Narnia! Vi har varit i Narnia! Nej, det är nog lönlöst att försöka komma tillbaka till Narnia genom skåpet igen. Ni kommer inte till Narnia den vägen mer. Kommer vi någonsin tillbaka till Narnia, professorn? Ja, naturligtvis kommer ni tillbaka till Narnia. Men försök inte gå samma väg en gång till. Förresten är det lönlöst att alls försöka. Ni kommer dit när ni minst anar det. Och prata inte så mycket om det, inte ens med varandra. Och säg ingenting till några andra om de inte också har varit med om likadana äventyr. Hur vet vi det? Ja, men det märker ni snart. Saker de säger, deras blickar förråder hemligheten. Håll ögonen öppna. Det är mycket möjligt att det här är slutet på era äventyr i klädskåpet. Men bara början på era äventyr i Narnia. Thank you.